God morgon allihopa. God morgon. Hej. God morgon. Välkomna till veckans språkpromenad på lätt svenska med mig, Anastasia. Jag pratar långsam svenska, slow Swedish. Och ni skriver era kommentarer. Idag är det lördag. Det är lördag den 20 januari 2024. Den 20 januari 2024. Och det är lördag, ja. Vädret. Hur är vädret? Det är minus 11 grader. Minus 11 grader ungefär. Himlen är grå. Det är mulet. Solen skiner inte. Det blåser inte. Det regnar inte. Det snöar inte. Så det är fint väder. Det är fint väder idag. Mycket fint. Kallt och fint. Det blåser inte, det är viktigt. Det är viktigt att det inte blåser. Det är jättekallt. Ah, minus 11. Inte så kallt. Så, välkomna. Ni kan skriva hur är vädret där ni bor? Hur är vädret i era länder eller i era städer? Din stad, era städer. Ni har inte solet. Barbara skriver det solet. Och det ligger snö här och där. Kallt. Österrike. Hur är vädret i Österrike? Minus 3 i Belgien. Mycket snö. Snö är bra, eller hur? Minus 3, det är varmt. Minus 29 i Gällivare. Och mycket snö, eller hur? Minus 7,5 i Schweiz. Solen skiner. Isblommor på fönstren. Det var intressant. Frostmönster. Minus 15 i Åkersberga. Det är Sverige. Minus 6 i Moskva. Också kallt. Plus 3 i Malmö. Malmö plus 3, det är alltid så liksom jättekallt i norra Sverige och helt okej väder i Malmö. Buarest minus 1, Sollentuna minus 11, Södertälje minus 17. Det var intressant, Södertälje ligger inte så långt ifrån Sigtuna. Och det är minus 17, det är stor skillnad. Mulet och vindigt. Det blåsigt. Blåsigt i Polen. Järfälla minus 14. Minus 17 i Uppsala. Minus 9 i Stockholm. Okej. Men det är, överallt är det minus. Det är bara i Malmö det är plus. Nej, det var roligt. Okej, hörni. Vi ska nu titta lite grann på... funkar inte. Nu måste jag ta av mig en handske. Handskar. Mora. Minus 29. Ja, det är kallt. Algeriet. Cirka 20 grader. Då tänker jag det är plus. Plus 20 grader. Inte minus, eller hur? Okej, titta. Här är en handske. Jag har tjocka, varma handskar. Men när jag har live, då måste jag ta av mig handsken. Så jag tar av mig handsken
Det är för att klicka på skärmen. Nu måste jag byta kamera till så här. Jag kanske inte behöver byta så ofta. Så, det här är en återvinningsstation. Återvinningsstation. Återvinning. Återvinningsstation. Här kan du som privatperson lämna förpackningar och tidningar. Förpackningar och tidningar. Så förpackningar, titta, det här är en alltså återvinningsstation för privatpersoner, för de som bor i Sigtuna kommun eller i Sigtuna här. Och titta, här finns det ju olika typer. Förpackningar kan vara många olika. Och tidningar, det är det här. Det här är tidningar. Och det här, det är förpackningar. Det är förpackningar. Och det är pappersförpackningar, plastförpackningar, metallförpackningar, färgade glasförpackningar och ofärgade glasförpackningar. Och tidningar. Och det finns också en låda för batterier. Här kan man lämna sina gamla batterier. Batterier. Ett batteri, många batterier. Så. Och här finns olika container. En container, många container. Och då är jag för olika förpackningar. Och för tidningar. Här är det glasförpackningar. Ofärgade glasförpackningar och färgade. De här tre. Det här är för kläder. Kläder och skor. Tre container för kläder och skor. Det står insamling. De samlar in. De samlar in. De samlar in textiler. Så det är kläder man kan få, man kan lämna en samling av. Vi kan titta här. Vi tar hem textilier, hattar, skärp, väskor, accessoarer och leksaker. Det här är en väska, handskar, mössa, tröja, t-shirt, skärp, sko, byxor, stövlar. Det här kanske är alla ytterkläder. Återvinnas. Ja, det här är det är inte avfall. Det är jättebra det du säger, Stefan. Det här är inte skräp. Det här är återvinning. Så allt det här kommer att köras bort till en återvinningscentral kanske, där de återvinner alla saker, betyder använder igen. Sen kan vi använda igen. Och de här kläderna kan man också använda igen. De samlar även in mjukisdjur. Titta. Mjukisdjur. Så det här är leksaker. Vi tar emot plagg, kläder eller saker oavsett skick. Så även om det är något trasigt, skrabb och avfall. Jag vet inte. Vad betyder skrabb? I alla fall, så titta, oavsett skick, det betyder att om även om det är trasigt eller gammalt, så kan man ändå komma hit och lämna. De ska sortera sedan. Vänligen lägg textilerna i påse, ej i säck. Det här är en säck. Och det här är en påse. Körs direkt till någon second hand. Ja, det, jag har också hört det ibland. Jag vet inte hur det funkar. Det ska inte vara så. Tack för din gåva.
som man kan köpa dem. Ja, men då om man de här kläderna kan ju vara så att de åker sen till second hand, andra hands butik. Och då kan man sälja dem där om det är bra, men till billigare pris, exakt. Så de som har svårt med pengar eller vill spara pengar, så de kan åka till second hand och köpa de här kläderna. Så kan det också vara. Man kan även lämna in sina kläder på olika second hand butiker direkt. Man behöver inte vad heter det? Lämna sina saker här. Man kan köra till second hand direkt. Det här är Presthallen. Det är en sporthall. Man kan träna här. Träna, spela badminton, tennis. Eller badminton vet jag inte. Men tennis. Man kan... jag vet inte. Judo. Olika kampsporter. Så det är sportanläggning. Där kan man spela fotboll där ute. Det finns också där är det tennisbanor. En tennisbana. Flera tennisbanor. Här kan man läsa. Ser ni det? Aikido. Tsushingen. judo. Och så vidare. Så man kan träna olika sporter. Kampsporter. Titta, det här är intressant. Här är det snö. Där borta också snö. Men här finns ingen snö. Eller hur? Så det måste vara någon så här värme här under. Värme. Varmt. Ja, eller till Röda Korset, eller hur? Exakt, Röda Korset samlar också in saker. Gamla byggnader. Här är det en sporthall med... Det finns en cykel, träningscykel, löpbana. Svitilina undrar om jag har fått tillbaka mitt körkort. Ja, jag kan nu säga det att jag får köra bil nu eftersom jag har börjat med medicin. Så medicin gör att jag inte behöver vänta längre. Så jag äter medicin varje dag mot epilepsi. För de som inte vet så har jag epilepsi. Nu är det diagnos som jag har. Sedan i somras på sommaren hade jag ett anfall, ett epileptiskt anfall. Epilepsianfall. Hallå, hallå. Och när var det jag började medicin? Jag kommer inte ihåg. Men jag äter medicin och det är inga problem alls. Helt. Finns inga risker. Finns inga risker. Vi ska titta nu här. Och vad som finns. Här är det en backe. Och här kan man åka skidor i Sigtuna. Det finns en sån här pistmaskin, tror jag det heter. En pistmaskin. Och så finns det en lift där uppe. En lift. Så ser ni, det är några barn som åker skidor. Man åker upp först och sen åker ner. Det är en liten backe. Vi är glada att höra att du mår bättre. Ja, jag är också glad faktiskt för det. Jag äter bra medicin, kan jag säga. Vi ska
ska se nu. Jag äter bra medicin, det är lugnande. Det är, man blir lugn i huvudet. Nu går jag här i snön och det, oj, det var mycket snö. Ska vi... Ah, okej. Okay. Jag tror det är en... Okej. Okay. Man kan åka... Fortsätta gå. Oj, jag går. Förlåt, jag... Titta, det är mycket snö här. Ja, jag mår bättre, tack. Det är jättemycket snö. Vi ska försöka nu gå bort härifrån. Vi går tillbaka, det är bättre. Det är jättedjupt i snön. Jättedjupt. Titta, så här djupt. Jag har sjunkit. Jag sjönk in i snödrivan. Det är mycket snö, så vi går på vägen här. Det blir mycket bättre. Då ska vi se. Epilepsi plötsligt, eller har du gått något trauma? Nej, det var plötsligt. Det var ingen trauma. Utan det var bara, det blev bara så. Jag tror att... Oj. Ja, så det kan, epilepsi kan ju komma hur som helst. Jag vet inte, jag är ingen läkare. Men det kom bara. Det blev bara så. Det är ingen trauma eller något. Vad roligt att ni undrar och frågar. Titta, så mycket snö. Det är faktiskt inte så ofta att vi har hela vintern snö. Hela vintern. Titta. Här är det gula fläckar. En fläck. Många fläckar. Många gula fläckar. Lite gula fläckar här. Gula fläckar här också. Och gula fläckar där borta. Det är hundar som har kissat. Ah, just det. Det var, jag hade en video, kommer ni ihåg? Snön knarrar. Ja, det gör det. Snön knarrar. Jag hade en video, det är när solen skiner starkt. Då gör man så här med ögonen. Man kisar. Jag kisar mot, kisar, jag tittar. Jag kisar, okej? Okay? Så man tittar med halvstängda ögon. Eller halvöppna ögon. Öppna ögon. Halvöppna, halvstängda. Jag kisar. Det är när solen skiner starkt. Då kisar man. Då är det ki. Man skriver kisar. Men om man skriver två s, kissar. Då är det hundarna gör. Eller katterna, alla och människor också. Men inte här. Så det här är kiss. Kissa och kisa. Två olika. Ja. Det var många som reagerade att jag kissade på solen. Jag kissade inte på solen. Jag kisade. Så lyssnar jag. Snön knarrar. Snön knarrar. Det här är en bänk. Men det går inte att sitta på den här bänken. Eftersom det ligger snö där. Mm-hmm. Och lite kiss också här. Så mycket snö där. Och ja, det är kallt att sitta. Det kan vara trevligt att sitta när det är varmt. Men det är inte så trevligt när det är kallt. Då fryser man. Ja. Vi fortsätter. Vi ska gå ditåt. Vi ska gå rakt fram. Från Mexiko. God morgon allihopa. Här finns det en stor fotbollsplan. En jättestor fotbollsplan. Och där är det ett område. Eller... En plats
där man kan åka skateboard och kanske rullskridskor, skatepark tror jag det heter, Sigtuna skatepark, skateplats. Stefan skriver, det är svårt men roligt när, ja, man uttalar ordet fel, exakt. Det blir konstiga betydelser. Man måste träna uttal, man måste inte bara läsa, man måste lyssna noga. Man måste lyssna på hur olika ord uttalas. Kälkbacke. Ja. Var är Kälkbacke? Så, titta. Där finns det en... Det är en korsning här. En korsning. Och man kan gå rakt fram. Vi kan gå till höger. Vi kan gå till vänster. Rakt fram, höger, vänster. Här finns det också lite... vi kan se Sigtuna, Sigtuna centrum östra, 1,5 kilometer. Här var det ju sportcentrum, SV, vet inte, 0,2 kilometer. Då är det, det var ju samma här, då är det 200 meter. Det är härifrån till sportcentrum. Det där är sportcentrum. Sportcentrum. Och det är då 200 meter. Det här är Sigtuna. Och vi går rakt fram, hör ni. Skateparken. Pulkaback. På vinter. Ah, menar du det? Okej. Okay. Ja, kanske. Men alla går till skidbacke. Där man åker skidor. Där kan man också åka pulka. Åka pulka, åka skidor. Sydväst. Okej, sydväst. Öster. Väster. Sydväst. De joggar. De joggar. De tränar. Och de har en också barnvagn där. Så de joggar, hela familjen kan man säga. Alla joggar. På vintern. Varför inte? Det här är kedjehus. Ja, det är kedjehus. Så det är flera likadana hus. Och det finns... ett garage mellan dem. Titta vilken gammal bil. Den är ju jättegammal. Som står där parkerad. Mm, vad är det för år och modell? Här är soptunnor. Det finns ing, där finns en registreringsnummer också. Men vad är det för... Ja, det är Volkswagen. Titta. Det är Volkswagen. En gul, liten Volkswagen. Ja, den är supergammal. Vad roligt att den står här. Mm. Jag tror inte den fungerar riktigt. Jag tror inte man kan köra med den. Det är lika mycket snö som i Tyskland, här i Sverige. Ja, så kan det vara. Här kan vi se, den här bilen har stått här länge. Retrobil, ja. En bubbla, ja, exakt. Så ser man. Man kan se, ser ni, det är mycket snö på bilen. Och då betyder det att den här bilen har stått här mycket länge. Står, har stått. Den här bilen har stått här mycket länge. Mm. Och ja, det är mycket snö överallt. Det är en lugn gata.
det finns inga bilar eller inga inga bilar kör bara så där bara förbi, utan det kör bara de som bor här. Han kör. Titta, det är inte så intressant. Alltså där finns det ett hus och där också ett hus. Det är kedjehus, det är likadana hus. Sen finns det en parkeringsplats för två bilar under taket. Och sen finns det garage också. Och jag vet inte vad det är för något. Det är också något sådär förråd kanske. Det här är inte hus, utan det är... Jag har ingen aning vad det är för något. Och sen finns det... igen plats för två bilar och ett garage. Och igen plats för bilar, garage. Det är mycket. Det är mycket. Och sen själva husen, de står där borta. Så man parkerar här och sen går man in, går man hem. På den sidan är det lite annorlunda. Så det är lite olika på olika sidor. Här finns det inget tak över bilarna. Men det finns ett garage. Så hus, garage, lite plats. Hus, garage, lite plats. En parkeringsplats för bilen där. Ser ni? Och här är det lite bättre. Det är säkert dyrare att bo här. Det är alltså plats för två bilar. Och sen finns det ett garage. Mm, intressant. Barbara skriver, min lilla Volkswagen har fastnat i snö. Fastnade i snö igår. Skuffla snö bort från bilen. Ja, man måste ha nästan en spade eller en skuffel i bilen för att ifall det börjar snöa. Tänk, man går på jobbet. Man går till jobbet, parkerar sin bil. Sen kommer man ut. Det är massa snö runt omkring bilen. Och då kan man inte åka därifrån. Man måste skotta snö själv. Fastnade. Man ska säga fastnade. Om du säger igår till exempel, min bil fastnade igår, då blir det preteritum. Min bil fastnade igår. Om jag säger har fastnat, då är bilen fortfarande en hund här. Då är bilen fortfarande fast. Så har fastnat. Finns resultat. Eller. Ja, resultat här och nu. Det finns resultat nu till exempel. Jag har ätit någonting. Jag har. Nej. Det finns en video om det. Preteritum eller perfekt. Men om jag säger har fastnat, då betyder det att bilen är fast just nu och står här och jag kan inte köra härifrån. Om jag säger att bilen fastnade, då är det förut. Och nu kanske har jag inga problem längre, utan det var förut. Ja, fastnade. Min bil fastnade igår. Exakt. Titta, det här är Dikesgatan. Dike. Och det här, det är buskar med, ser ni, taggar. Så det här är nypon, tror jag. Det är nyponbuske. Och det här är taggar. En taggig buske. En taggig buske. En buske med taggar. Man ska vara försiktig här. Det är inte så roligt. Man kan också fastna i taggar. Man kan fastna och sitta fast också i de här taggarna. Ser ni, de är jättevassa. De är jättevassa och ser farliga ut. De ser farliga ut. Där var det en
vad heter det? Lekpark, lekplats för barn. Nu är det inga barn där, det är kallt. Och där är det ett område med villor. Eller kedjehus kanske. Kedjehus, då är alla hus likadana. Här är det ju, titta, den där, det där huset och det där huset. De är ungefär likadana, men det här huset ser lite annorlunda ut. Lite högre tak. Men de andra är låga, har låga tak. Taket. Taket där borta är... så taken är inte så höga. Det här taket är högt. De är lite annorlunda. Lite olika. En till bänk med snö på. Som den här bänken. Man kan inte sitta på den här bänken. Inte nu. Men sen när det blir lite varmare. En parkeringsplats. En tom parkeringsplats. Ja, kanske det är våningar. Exakt. Men ja, såklart. Exakt. Där är det bara en våning. Där är det två våningar. Tvåplansvilla och enplansvilla. En våning, två våningar. Mm, vad skulle jag ha gjort utan er? Ni kan allt. Så det här är en parkering. Men det finns inga bilar här. Så det är en tom parkering. En tom parkeringsplats. Vad är det här för? Ja, det blir 322. Jättefint. Alla välkomna. Gärdesgatan. G-A i början där. Vi läser Gä. Gärdesgatan. Gärdesgatan. Den där gatan är Gärdesgatan. Men vi fortsätter gå rakt fram. Vi går rakt fram. En bil åker förbi. Passerar kan man också säga. Och en till bil passerar här. Åker förbi. Och en till. Och en till. Det är många bilar här. Mm-hmm. Och det här är en busshållplats. En busshållplats. Vi kan titta lite grann på... vad heter platsen? Platsen heter... Prästgårdsängarna. Prästgårdsängarna. Buss... 570. 570. Märsta station. Via Sigtuna busstation. Så det här, den här busshållplatsen, eller på, här kan man ta bussen till Märsta station. Gärdet. Gärdet. Kolla Gärdet. Jag vet inte vad det är för något, eller jag kan inte förklara. Och det finns en annan busshållplats där borta, mitt emot. Och... då är det åt andra hållet. Andra hållet. Där kan man åka buss åt andra hållet. Och här kan man åka buss ditåt. Åt det hållet. Åt det hållet. Det här är busshållplats. Och titta, man får inte röka här. Rökning, står det. Rökning förbjuden. Man får inte röka här på den här platsen. Farligt att korsa vägen, det är därför det här är mellanstreck. Ja, kanske det. Det är farligt, men titta, det finns inga bilar. Det är jättefarligt, ja. Grejen är att det är många barn som går här. De går till skolan till exempel. Nu är det, titta, det här är ett övergångsställe. Kolla på bilden på övergångsstället. Det är en kvinna som går över vägen där, eller hur? En kvinna. Så det här är en övergångsställe. Vi går över vägen. Och som sagt så,
Där borta ligger det en skola, stort fält. Ja, gör det. Stort fält. Mm. Så där borta ligger en skola. Och barn. Och här är det många, många hus. Det är ett stort bostadsområde. Det är många människor som bor här. Och många barn. Så barnen går här varje morgon. Tuk, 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 tuk. De går över vägen och därför är det lite... Vad heter det? Man ska köra försiktigt. Det finns också farthinder där. Ser ni det? Farthinder. Man ska köra sakta. Och där kommer en buss. På bussen står det ej i trafik. Och det är tomt. Det är tomt på bussen. Det är ingen som sitter där. Ej i trafik betyder... Ej i trafik betyder att man inte... Den här bussen används inte. Den bara åker till sin slutstation. Och den här bussen åker till Märsta station. Sen är det står 570 Märsta station. Men bussen kör förbi. Och den är också tom. Ser ni? Det är ingen som sitter där på bussen. Okej. Okay. Är det någon som vet vad betyder idiomet av samma skrot och korn? Av samma skrot och korn. Ingen aning. Ljugande poliser. Ja, liggande poliser. I Sverige då. Av samma skrot och... Eller skräp, skrot och korn. Jag skulle tro att det är samma bakgrund kanske. Jag gillar idiom faktiskt. Det här är en cykelparkering. En cykelparkering. Här kan man parkera sin cykel. Man kan till exempel komma hit med cykeln om man ska åka buss. Man kommer hit, cyklar hit. Parkerar sin cykel och sen tar man bussen vidare och åker buss. När man kommer tillbaka så kommer man tillbaka med bussen, tar sin cykel och cyklar hem. Ja, alla sitter hemma, det är ingen ute. Det är bara jag och 310 tittare. Hur många grader är det i Märsta? Det är ju minus 11. Står det. Minus 11, men jag tror inte det. Det känns som minus 15. Mm, titta. Här kan vi... Det finns en skylt med... Aha, det är en så okej. Okay. Det finns en skylt, gatan heter, men vi kan inte se vad gatan heter. Det står Jula, hej på dig. Augsburg. Хороших выходных. Så vi kan inte se namnet på gatan eftersom namnet är täckt. Täckt med snö. Det har snöat och snön ligger på skylten. Så vi kan se att det kan vara Skyttegatan tror jag det heter. Skyttegatan. Skyttegatan. Mm. Det här är en gångbana och en cykelbana. Och så ej moped. Man får cykla, man får gå, men man får inte köra moped här. Inga mopeder här. Bara promenera eller cykla. Men inte köra moped. Det här är ett område. Här finns en stig man kan gå. Ska vi gå? Eller kanske inte det för människor. Vi ska inte gå. Vi kan bara titta lite grann. Det ser ut som att det är djur som har gått här. Det är djurspår, inte människospår. Vi kan titta lite grann. Titta, här är häck.
en häck. Det är alltså som staket. Här är staket. Och här är växter. Buskar. Gröna. Gröna buskar. Så att man inte ser in i fönstren. Och här är staketet. Och staketet är ganska gammalt, ser ni? Det är gammal färg. Man behöver kanske tvätta och måla om. Man behöver tvätta och måla om. Och kanske byta några plankor. Det här är en planka. En planka. Så om den är, ser ni? Men de är helt okej, de här plankorna. Men det kan vara en gammal planka som man behöver byta. Då måste man byta den, ta bort och sätta in en ny planka och sen måla. Då blir det nytt och fräscht. Vi ska inte gå vidare. Så titta, här finns det fönster och det finns buskar här. När buskarna växer, då kan man inte se in i huset. Det är bra, tycker jag. Det är inte så vanligt att man har gardiner i Sverige. Gardiner. Inte så vanligt. Så det är bra med buskar. Man brukar ha persienner, kanske. Men de använder man på kvällarna. Titta, Källgatan. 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 Jag gillar när ni pratar med varandra. Mm. Så titta, gardiner där borta till exempel. Ett fönster. Ett fönster, ser ni? Det hänger gardiner, men de är jätte små och korta. Ser ni? Gardinerna där borta, där uppe, gardiner. De hänger, men de är jätte korta. Det man brukar använda, det är persienner. Såna här. Ser ni? Persienner. Persienner brukar man använda. Så det är inga gardiner. Utan bara persienner. Därför är det bra med buskar. Buskarna gör att man inte kan se in i lägenheten. Nu, det blir bara kallare och kallare kan jag säga. Jag börjar frysa. Börjar frysa. Jag fryser. Jag fryser redan. Jag fryser om fingrarna. Jag fryser om fingrarna. Jag fryser om fötterna. Fötterna. Tårna. Så det här är fingrar. Så man säger, jag fryser om. Jag fryser om fingrarna. Och tårna, det är där nere. Här är tårna. Tår. Så man säger, jag fryser om tårna. Jag fryser om fingrarna, jag fryser om tårna. Jag fryser. Det är kallt. Jag har handskar, jag har dem. Men jag har inte på dem. Titta, den här bilen, man säger... Ja, det här är en traktorbil. Mina fötter och fingrar. Fötter, fingrar och tår fryser. Ja, exakt. Allt fryser. Så ser ni, det här, den här bilen. Så den här skylten. Den här triangeln. Den här triangeln betyder att det är en traktorbil. EPA-traktor. Ja, EPA. En EPA-traktor. Och det betyder att den här bilen får inte köra så fort. Långsamt bara, kanske 30 km i timmen.
Och man behöver inte ha riktiga körkort. Långsamt gående fordon. Exakt. Långsamt gående. Den här bilen åker långsamt. Går långsamt. Långsamt gående fordon. Fordon är bil. Som man säger att det är traktorbil. Eller EPA-traktor. Ungdomar brukar åka. Ungdomar. Jag jobbar på en skola för vuxna. Men i samma hus, i samma byggnad, har vi gymnasiet för ungdomar. Ett gymnasium för ungdomar. Och då är det jättemånga som kommer till skolan med såna här EPA-traktorer. EPA-traktorbilar. Var ska jag gå nu? Kolla. Det finns ingen. Jag skulle vilja gå där borta. Men det är jättemycket snö överallt. För ungdomar. Ja. Okej, vi går ditåt. Vi går där det finns möjlighet att gå. Vi ska inte gå i snön där. Det är mycket snö. Så jag ska inte gå där, utan jag ska gå på vägen här. Här på vägen, det är bättre. I de här husen finns det hur det är ju kallt ute och man försöker göra allt inne så att man behåller värme eller så att det blir varmt inne. Så ofta använder man såna här luftvärmepumpar. Ser ni, det är luftvärmepump. Luftvärmepump. Men man kan också ha en kamin eller spis, öppen spis. Då finns det en sån här skorsten som man kan elda hemma inne i huset. Elda och då blir det varmt. Så man använder då luftvärmepump och en kamin, öppen spis. Så vi fortsätter vår promenad. Här finns det några skyltar. Här finns det också en gatunamn. Vi kan se, den här skylten syns inte så bra. Aha, vi måste gå från den sidan. Okej, här. Källgatan. Luftvärmepump. Ja, när det är jättekallt då måste man använda något annat. Det är bra med kamin. Solar, det är nog solpaneler som man installerar på taket för att få solel, solenergi. Det här är en studsmatta. Och det här huset, ja, ett hus. Och det här är en, vad heter det? Gud, vad heter det? Släp. Ett släp. Så när man har många saker, ja, ett släp, bra. När man har många saker, man ska köra från en plats till en annan, då kan man använda ett släp. Trailer. Nej, det här är ett släp. Släpvagn kan man också använda. Det är lite större kanske då. Så de här gatorna, det här området är också ganska lugnt och det är kedjehus. Titta vilka fina gardiner och blommor som står i fönstret. Många blommor. Det är en släpvagn, ja. Det är många blommor och då heter det
när man har gröna fingrar. Kommer ni ihåg hur vi pratade? Jag hade en video om det. När man har gröna fingrar, då betyder det att man kan ta hand om blommor. Och alla blommor och växter mår mycket bra. Så det är någon här som har gröna fingrar. Ser ni så många växter? Många är duktiga på att odla. Ja, sköta om blommor. Exakt. Jag är inte alls duktig på att odla och ha växter hemma. Så mina växter dör ganska ofta. Och jag måste köpa nya varje gång. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag vattnar. Det var många som skrev att jag kanske glömde vattna mina blommor. Men det gör jag. Vattnar jätteofta. Eller jag vattnar som man ska. Det här är basket. Man kan spela basket här. Men det är för barn. Eller hur? Titta vad fint och snyggt. ...337 var det. Jättekul. Åh, titta vad jag har hittat. Här är det ju en båt. Det är en båt. Det är någon. Nu kan man inte ha båten på vattnet eftersom det är kallt och det är bara is. Så varje höst måste man ta hem sina båtar och ha dem hemma. Eller på någon plats där det finns, där man kan ha dem. Men sen när det blir vår, när det blir varmare, då kan man ta sin lilla båt till vattnet igen. Och då kan man åka bort. Varför inte? På alla gårdar finns det, eller på alla, men det är på många jag ser här, att det är då en studsmatta överallt. Nästan finns det en studsmatta. En parkeringsplats och här står det en bil. Det fanns inga bilar förut när vi gick här. Båtar sover på vintern. Ja, så kan man säga. Så det är en parkeringsplats och nu står det en bil. Den här bilen är parkerad. Bilen har parkerats här. Ja, bilen är parkerad. Bilen har parkerats av sin ägare. Ägare, det är den som äger bilen. Eller den som körde bilen. Vet ni, vi går tillbaka. Båtvagn. Ah, okej, okay. Så det här släpet. Där kommer en till buss. Bussen åker tillbaka och vi ska kolla om den här bussen är tom. Finns det någon? Nej, det finns inga människor. Det finns inga människor på den här bussen. Men eftersom nästa busshållplats, det är sista slutstation. Oj. Så vi går över vägen. Odla. Odla. Jag går över vägen. Jag har gått över vägen på en övergångsställe. Det var övergångsställe. Och vi går tillbaka. Långledad buss. Ja, det var en lång buss. Men grejen är att här är det slutstation. Och när bussen kommer till den nästa station, då är det den andra slutstationen. Där är det mycket folk. Så då är det fullt på bussen. Tänk så många människor. Åh. Hörrni. Jag är kallt och kall även. Fryser även mina läppar. Jag kan inte prata. Det är kallt. Jag har bra kläder. Kroppen är varm. Huvudet är varmt. Benen är varma. Men
ansiktet kallt, händerna och framförallt fingrarna jättekalla och tårna, fötterna är ju också kalla. Ja. Men det är bra med promenader även när det är kallt. Så kan man, jag kan sluta, men jag måste gå tillbaka. Ja, det hinner, ingen fara. Vi ska se nu, titta. Det kommer, vad heter det? Rök. Rök. Röken kommer. Det betyder att de eldar. De eldar inne i huset. De har en kamin. Face mask. Råna lyva. Men då, vi får se nästa gång. Så det här, det som kommer ut ur skorstenen, det är rök. Det är rök. Så de eldar inne. De eldar. Ah, fingertoppar. Ja, jag glömde det. Jag skulle ju göra det. Själv fixa såna här vantar eller handskar. Man kan klippa bort ett fingertopp. Då kan man använda handskarna. Då behöver man inte ta av dem varje gång. Men titta, det är så fint överallt. Det är kallt, men det är fortfarande fint. Man ska gå ut på en promenad varje dag. Lite i dagsljuset. Det är mörkt. Det är, klockan är 10, eller vad var det? 11. Men det, titta, det är mulet. Solen skiner inte. Men det är ändå bra att komma ut. Man måste komma ut. Man säger man måste komma ut i dagsljuset så att man är lite ute när det är ljust ute. Solen skiner inte, men man mår bättre när man har varit ute. Gud. Mm. Så kan det vara. Okej, hörni. Som sagt, jag kan inte prata längre. Vi kan avsluta liven. Jag tänkte så här. I torsdags var jag på en trivselkväll på mina barns skola. Mina barn går i skolan. Mina två döttrar, små döttrar, de går i skolan. Och i torsdags hade vi trivselkväll. Det är som öppet hus. Alla föräldrar, alla barn var inbjudna. Så vi kom till skolan. Vi promenerade i skolan, vi tittade på alla klassrum och jag filmade lite. Så den videon, det blir som vloggvideo. Den kommer på måndag, tror jag. Så på måndag, vänta, en video på måndag kommer. Okej? Okay? Åh, tack så jättemycket för att ni har promenerat med mig. Tack så mycket för att ni följer mig på YouTube. Att ni tittar på mina videor. Att ni gillar dem. Like. Jag blir jätteglad. Jag älskar det här, är min det bästa hobby. Bästa. Jag mår så bra av att filma och promenera tillsammans med er. Det är faktiskt något jag gillar. Tack så jättemycket för er. Ha en fin lördag, en fin söndag. Vänta.
Ja, nyfiken på hur svensk skola ser ut. Jag tänkte det att man vill titta. Så det får ni titta på måndag. Det kommer på måndag. En video. Tack så jättemycket. Ha det så fint. Glöm inte att komma ut. Promenera. Ta en promenad. Det är bäst. Hej då allihopa. Hej då. Ha det bra. Ha en bra helg. Vi ses nästa vecka.